med socker, det är inte ens lördag. Jag läste faktiskt just att man kan äta godis oftare utan något problem. Det här vill säga att det här med godislördagar eller andra godisdagar kanske inte sen heller är så bra som vi har trott. En näringsterapeut som jag pratade med sa att godisdagar kan göra att godiset blir någonting som vi längtar efter och som vi saknar hela tiden. Sådär att vi vill ha någonting som vi vet att vi inte kan få just den stunden. Så istället för att vi skulle äta en massa godis en dag i veckan så föreslår Kirsi att vi till exempel kan äta en näve godis till efterrätt fast varje dag om vi så vill. Eller vad tycker ni? Kanske bara fredag, men oftast nog ändå så där äter jag nog varje dag. Vi har liksom lördagsgodis som är på lördagen, sen så får vi 2 euro till godis. Har du sådär så att säga godissug i veckan, att du blir sådär sugen? Nå, ibland, men inte har jag nu sådär normalt. Okej, nu ska jag inte uppmuntra dig att bara äta en massa godis, för mycket socker är ju inte heller bra. Poängen som näringsterapeuten för fram är att mat är mat och det viktigaste är att vi äter mångsidigt. Våra kroppar behöver en massa olika sorters mat för att fungera. Om vi tänker att det finns bra mat och dålig mat så kan det lätt få oss att tänka att vi är dåliga om vi äter dålig mat. Huvudsaken är att vi äter regelbundet och mångsidigt, alltså frukost, lunch, mellanmål, middag och kvällsmål. Då gör det inte någonting om man äter också lite godis ibland. De som kanske inte gillar godis så mycket är tänderna. En tandläkare jag pratade med tyckte inte att det här med godis varje dag är en bra grej. Hon menar att om man nu vill äta godis varje dag så är det viktigt att äta det i samband med andra måltider och borsta tänderna 2 gånger om dagen. Eller vad säger du? Ja, och skippa gärna de där kolsyrade och sockrade dryckerna och